Jag tänkte tala om en viss stadsdel. Jag tänkte bara läsa en liten dikt. Gamla stan, det är ett randigt djur. Gränderna går aldrig ur. Så skrev nog aldrig skalden, men många har ju besjungit Gamla stan genom åren. Och vi skulle veta väldigt lite om vår stadsdel Gamla stan om det inte hade varit för alla dessa fantastiska guider. Han är född på Söder och han har varit murare och byggnadsingenjör. Han hamnade i guidefacket av en ren slump 1985. Och sen dess har han bara fortsatt. Han bor i Gamla stan och han är inte gnidig. Om du tar med dig en bok från ett utrotningshotat bibliotek så får du gå med gratis och höra när han guidar. Egon Hansen, kan inte du vara bussig och guida oss lite grann i Gamla stan? Vill du göra det? Jo, det kan vi göra. Det kommer här strax, tror jag, lite bilder av just detta. Ja, det här är en park i Gamla stan, Stockholms minsta staty. Den är av Liss Eriksson. Och när det blir lite kallt så är en dam sätter en liten mössa på den sådär. Det här är en idrottsanläggning från 1653. Man spelar tennis här inne och fönstren sitter så högt för att tennisbollarna inte ska slå sönder rutorna. Och vi går in och tittar vad som finns innanför. Det är finska kyrkan från 1725. Just nu står vi i servrutan. Och det här, han ser inte begåvad ut. Man har kungaporträtt. Det är Fredrik den första. Han var så begåvad så han förstod att han skulle öppna mun för att äta. Men gifte jag mig med Karl XII:s fula syster blir jag svensk kung. Fredrik den första. Det här är Koedska huset byggt på gamla stadsmuren. 1600-tals portal och 1700-tals dörrar i rokoko. Och ovanför sitter ett litet märke. Det är brandkontorets märke från 1700-talet. Man får det för att sätta på sina hus. Så att brandkorn ska veta vilka hus de ska släcka först. Till vänster, de två fönstren innanför där är Carl Lars, föddes Carl Larsson. Det här är alltså Carl Larssons födelsehus. Och så vill husägarna att Carl Larssons födelsehus ska se ut på taket. Ventilationsaggregat. Det här är vår äldsta toalett. Det är en gåva från Ludvig den 16 till Gustav den 3. Ludvig den 16, vet när han deltog i franska revolutionen genom att låta sig halshuggas. Och nu diskuterar man, var det före eller efter halshuggningen han kom på en idé att ge bort en toalett? Sveriges riksdag, man byggde om Riksbanken till riksdagen och överbyggnaden. Så ni snart ska få se den se ut vara av en omskolad cykelreparatör. Det är det inte, det är faktiskt ingenting, är bara en sak som är dummare än en arkitekt. Och det är flera, och det är tre stycken som har gjort den här ombyggnaden. Man fick Europa Nostra 1983, vackraste ombyggnad i Europa. Vi stod på tur kanske, eller också byggdes det inte om något annat hus det år i Europa. Och där är det viktigaste på hela riksdagshuset, restaurangen, fullständiga öl, vin och spriträttigheter, öppet till mitt i natten. Lejonet fick man ta av svansen för att det här skulle få plats. Så här såg det ut 1904 och gör det än idag. Huvudfasaden, här vill man sätta upp ett plakat. Här fattas visa beslut. Till vänster om operakällaren ser ni Kungliga Operan. Här låg en gång Gustav III:s operahus som revs på 1890-talet. Anderberg heter arkitekten. Hans pappa var storrökare. Ni ser det ser ut som hoptravade cigarrlådor. En journalist som skulle skriva om det här huset, han skrev: jag vill inte göra det här fula huset, skriver han inte ett ord om. Du måste, okej, då skrev han: Anderbergs operahus är vackraste operahuset vid Gustav Adolfs torg. Ja, det var mycket intressant. Det är ungefär så här du gör när du guidar. Alltså, du blandar fakta och lite roliga episoder och lite... Ja, jag håller på tills folk blir trötta. Du berättar en rolig historia så kan jag fortsätta så lite fortsätta. Mer. Ja, just det. Det är jättebra. Du har ibland ridit en hård kamp mot arkitekter och myndigheter. Vad är det du retar upp dig på? Vi såg ju lite grann här att du hade synpunkter på förfulningar, till exempel av riksdagshuset. Ja. Finns det någonting att säga om det? Ja, alla ombyggnader är gjorda av arkitekter. Alla människor och vi alla husägare, vad det än är, utlämnade till arkitekterna. De tar inte sitt ansvar i Sverige. Du är beredd att köra dem alla över en kam? Gärna. Okej. Kan du ge några exempel på andra övergrepp som du har sett i stan? Varenda ombyggnad i Gamla stan på 1960, 70, 80-talet är övergrepp.
stod under strafflagen skulle det rendera till hårda straff. Vilken är vackraste platsen i Gamla stan? Riddarholmskyrkan, den som man kommer att vibrera sönder med tredje spåret. Just det, du är emot tredje spåret förstår jag. Ja. Kan vi göra någonting åt det? Om vi gör en tunnel som Riksantikvarieämbetet och Byggnadsstyrelsen vill ha. Vad är fulast i Stockholm? Ja, det är centralmassivet. Du vet den här påbyggnaden nere vid centralstationen som det är ett posttorn på. Det är för att det är postmodernism. Alltså. Aha, det är som det är allt möjligt i. Alltså. Just det. World Trade Center och sånt. Ja, det kallas. Ja. Centralmassivet är heltäckande. Okej. Vad blir folk mest upprörda av på dina turer? Ser de det med dina ögon efter en stund? Ja, det gör de. Då blir det gör ni här också nu och det gör folk. Ja. Nu är vi för alltid imprägnerade med din syn. Ja, den rätta. Ja, just det. Det är tur. Du brukar säga att pensionärerna är de bästa åhörarna. Ja, de har så dåligt minne så de kommer gång på gång till mina vandringar. Aha. Men du tar ingen betalt för det blir ingen ekonomisk vinst. Jo, jag tar betalt. Alltså, jag är nog den billigaste i Gamla stan. Ja, tidigare tog jag inte betalt. Igår tog du en spänn alltså? Ja, då tyckte folk det var konstigt så då måste jag höja till en tia. Vilken gata bor du själv på? Sven Vintappares gränd. Är det trångt? Det är trångt, ja. Men själva gränden är alltså trångt? Ja, gränden är trångt. Det. Känner du honom, Sven Vintappare? Ja, jag önskar jag gjorde det för då hade jag levt på Johan den tredjes tid, slutet på 1500-talet. Är det din favoritperiod? Alltså? Nej, det är den gustavianska tiden. Men vin är okej? Okay. Det är godkänt, ja. Vad är det roligaste som har hänt dig under din tid som guide? Det är TV4. Vad bra. Men du, då önskar jag dig all lycka och så ses vi igen i Gamla stan. Ja, jag skulle vilja höra bara vad det är för skillnad på när ungdomar och gamla lyssnar. Vad blir ungdomar mest berörda av? De vill höra historia. De vill att man ska berätta om slaget i Brunkeberg eller Pontus de la Garde när han besegrar Ivan den förskräcklig eller liknande. Det är vad ungdomarna i vårat historielösa samhälle vill höra. Ja. Historia. Medan de äldre? Allt. De vill höra allt. Men du backar inte på några frågor utan du ger då en livfull skildring av allting. Ja, visst. Mm. Vilket är det mest romantiska stället i Stockholm tycker du? Jag vet. Det är sånt, det får ni fråga brudar om. Var träffar du din fru? Ja, jag är tyvärr inte gift. Nej, okej. Okay. Det är inte för sent än. Nej då. Ja, vår duktig fotograf har tagit några bilder från Jakobs församling. Ni vet den där församlingen man glömde att riva under rekordåren. Som första tv-team befinner vi oss i Jakobs kyrktorn. Det här är Kungsträdgårdens 300-åriga almar. Genom ett politiskt beslut så beslöt man att de var ruttna och skulle huggas ner. Stockholmarna protesterade och några ungdomar satt, klättrade upp i trätopparna och höll vakt. Till och med 70-talets politiker förstod att det var dåligt för karriären och såg ner trä där ungdomar sitter i toppen. Men man försöker. Ja, just det. Nu befinner vi oss mitt på Blasieholmen, Teatergatan. Det är ett hus från 1885 som man håller på att riva. Det ska bli ett litet skal kvar. Bara politikerna har ansett att 33 lägenheter ska bort. Vi har 1 miljon kvadratmeter lokal- och kontorsyta ledig i Stockholm. Och 130 000 människor står i bostadskö. Men ändå beslutar politikerna att de här 33 lägenheterna ska bort och bli kontor. Elisabeth Bratt, du hade en liten fin lägenhet här en gång. Kan du säga oss någonting om politikerförakt? Här är Berns. Här har stockholmarna kunnat roa sig i 120 år. Den 8/12/1986 så bestämmer Stockholms badhus att huset ska rivas. Man lägger in byggförhandlingar. Att gå och titta i arkiven från den här tiden, det är som att gå i naturen och lyfta på stenar. Det krälar i arkiven av underliga
företag som dyker upp för att göra stora pengar på Berns rivning. Bengt O.H. Johansson, länsantikvarien, sätter stopp för spekulationerna genom att hota att byggnadsminnesmärket förklara Berns på 3 år. Det är just sådana saker som man förstår. Berns räddas, det blir en kompromiss. Gamarna fick fel och Berns lever. Men så nära var det alltså? Ja, oja. Så nära var det. Vilken tur att det finns sådana som du som uppmärksammar oss, just medvetna om vad som håller på att hända. Vi ska ta och avslöja vad svaret på förra veckans gåta var. Berätta. Det var Solsångaren som var rätt svar. Just det. Så där ser den ut. Det här är den verkliga fattigmansgraven. Det är sådana rester som pengarna har tagit slut och de har flyttat gamla benrester ut här till kyrkogården. Och sen så småningom har den hamnat i vårt benhus, det som ni ser bakom oss. Och det är vad det låter att vara. Det är där man förvarar resterna som man finner från olika kroppar. Här inne står också 3 stycken stora svarta plastsäckar fulla med ben. Vad är det för någonting? Ja, det är dels i Stortorget vid utgrävningar så hittar man benrester. Men sen även här uppe vid ett tillfälle när man fick en vattenläcka så har man grävt upp och fått fram en hel del. 3 säckar halvfulla med benrester. Och varför hamnar de här i kyrkan i Vigdjord? Ja, det är ju det riktiga att det ska hamna i Vigdjord och kyrkan har köpt in sig, Klara har köpt in sig på Norra kyrkogården och begravt döda där också. Men här i benhuset nu tar man hand om de rester som finns. Det innebär att vi behöver inte själva vara rädda för att hamna på museum om 500 år, i värsta fall så hamnar vi så här. Ja, men det är ju en förutsättning att jorden existerar om 500 år. En liten älskad ö med nya ögon, med Egons ögon. Vi ska idag se på Djurgårdsstaden. Här vid Skampolens torg leder en port till en annan tid. Så här bodde man och på varvet nedanför byggde man fartyg. Från 1730-talet och 125 år framåt. Hade vi varit i Ystad eller Visby hade den här dörren troligen ersatts av en plastad fabriksdörr. Grunda stenblock som käras. Hela väggen består av liggande timmerstockar, hopskarvade knutar, allt inklätt och målat med farlig rödfärg. Fönsteromfattningar i vit linoljefärg. På 1700-talet har man halvårshushållning och då är det bra att ha en stor källare. Här bodde kärrstuvare, skomakare, smeder, tunnbindare och timmermän. Alldeles intill. Stora varvshuset, ritat på 1760-talet av Chapman, arkitekt och båtbyggare. Chapman, liksom timmermän, smeder och det andra på varvet, ritade eller byggde något med sina egna händer. En ren estetisk aktivitet. Skaparglädje kallas det visst. Darwin hade fel. Människan utvecklas inte. På den här porten stod det tidigare ingång till kyrkan och skeppsbyggmästaren. Hur tänker han, Chapman? Sandstenstycken i grundmuren. 2 gördelbågar så blir det stabilt. Det ger 3 kryssvalv i taket. Kupor på stick vid fönsteröppningarna så blir det ljust. Så enkelt gör man en kyrksal. Tegel i höstlövens färger. I Visby eller Ystad hade taket varit uppsågat för en glasad fönsteröppning. Den här gamla 1700-talsdörren hade man säkert ersatt med en ny säkerhetsdörr.
Och fönstret hade nog ersatts av ett treglasfönster av aluminium. De privata husägarna i Visby och Ystad, de förstör vår historia. Djurgårdsstaden ägs av det allmännyttiga bostadsföretaget Stadsholmen och byggnadsstyrelsen har moderniserat husen till god standard. Visserligen hade vilken husmor som helst gjort bättre planlösningar, men ändå, Djurgårdsstaden lever. Ja. 5 maj 1892 spelas första cirkusföreställningen här. Och de fyra hästarna, det är av Carl Johan Dyverman. Och de stod tidigare i Spårvägens hus vid Tegnérgatan, Birgalsgatan, men blåste ner på gatan en kväll. Och cirkus kunde köpa dem billigt. Var det så stormigt? Oh ja. Här debuterar Ulla Billqvist 1929. Och 1967 ville Skansen göra ett akvarium av cirkus. Man tänkte väl fylla hela byggnaden med vatten, vad vet jag. Och ni vet det där tv-bolaget, de där två tv-bolagen. Stockholmare. Det kan vara vår första. Ja. Det vet man inte. Äldste stockholmaren, för han ligger begravd just på ett sånt ställe där det är innerstadens äldsta hus befinner sig. Mm. Med kyrkogården. Han hittades i dagarna alltså vid Riddarholmen. Han hittades för igår på Riddarholmen när man gräver ut för ett fjärrvärmeverk. Och det är en hel, hela kyrkogården med mängder av döda som man har plöjt ett dike igenom. Ja. Jag tänkte innan vi pratar mer om den stockholmaren så kan vi faktiskt titta på bilder från just utgrävningarna. Och då Egon, kanske du kan berätta ungefär vad det är vi ser. Ja, här vid roten av det gamla franciskanerklostret, vi ser berg i dagen som ska sprängas. Där hittar man, utan att man hade en tanke på att så skulle vara fallet, mängder av döda människor. Man befinner sig nu utanför kyrkogården. Man har ju då naturligtvis funderingar som härifrån arkeologen. Varför ligger det så många döda just här? När man vet att kyrkogården skulle ligga innanför till något mer norr om den här delen. Men de här fynden kan alltså vara äldre än en Stockholms stad? Med lite god vilja så skulle man kunna tänka sig att det är en man som är född före 1252 och att det är just man har blivit begravd här före Stockholms grundläggning. Och för de som inte vet när Stockholm grundlades så har du ett ypperligt svar på det. När grundlades Stockholm? Ja, det är 1252 som Stockholm nämns för första gången i skrift. Mm. Så det här kan vara lämningar efter en 700 år gammal stockholmare? Det är inte omöjligt, för munkarna, de begraver alltid de döda norr om kyrkan. Och när sen Gustav Vasa drar in våra kloster, 75 kloster fanns det ju under medeltiden, han drar in allihop. Då gräver den snåle Gustav Vasa upp kyrkogården och tar all jord som ligger runt de döda. För att sen sjuda den till salpeter, och salpeter gör man krut av. Det är därför de här ligger i sån oordning, för att man är övertygad om att de är uppgrävda en gång. Mm. Messenius skriver 1619 i sin krönika om just det här tilltaget som Gustav Vasa gör, att ej är kristeligt i veder så skjuta sina feder. Så den här munkens sista vila var inte så vilosam med tanke på vad som det här känns konstigt, kan du hålla den en gång? Med tanke på vad kungen gjorde alltså. Vad dog han av då, vet man det? Kan man se det på? Man vet inte att det är en munk, man vet inte vad vederbörande dog av. Men just intill den här kraniet som låg bredvid så var det två stora fyrkantiga hål i kraniet. Ja. Och det är en armborstpil då. Så att, det kan vara en krigare också. Det kan ha varit en krigare, ja. Att munkarna begravde sina döda norr om klostret är en sak, men sen slarvar man otroligt. Ända fram till 1806 slarvar man och blandar de här benresterna. Så det kan alltså ha varit en inte allt för gammal Stockholm. Kanske bara 250 år. Mm. Men hur var matvanorna då? Åt man precis som man gjorde på den här tiden? Ja. Man hade halvårshushållning, man åkte till marknader två gånger om året och så fyllde man sina källare, iskalla källare, med matvaror, och de åt man utav sen. Och då förstod du vad man fick för vitaminer, det var ju praktiskt taget ingenting. Men han har schyssta tänder, han har i alla fall fyra kvar där, ser jag.
Ja. Det är inga hål i dem ens. Nej. Det är bättre ut än mina tänder nästan. Men han var väl ganska vitaminiserad eller vad man ska säga. Nu måste jag fundera på, du är hela tiden inne på att det är en han. Ja, det kanske är en hon. Förlåt kan det vara. Ja. Speciellt med så fina tänder och så. Kanske en flicka eller en kvinna. Vad kunde det vara då för kvinna då? Ja, då är det i så fall, då är det senare tider, då är det 1600-tal. Och då är det praktiskt taget vem som helst som tillhör församling. 1666 till 1860 är församling här. Och då är det hela Riddarholmen och del av Gamla stan som är församlingen. Mm. Fast då kan, då i så fall, så är det en vanlig Gamla stansbo, precis som jag. Ja, som du, ja. Ingen kungshusbo i alla fall som jag. Men du, vad händer med skallen nu då? För nu vill man väl ta reda på hur gammal hon eller han är och vad de har käkat och allt möjligt. Tyvärr inte. Arkeologerna tycker inte det är intressant. Nu hade de inte den här kunskapen om Gustav Vasa att han grävde upp munkarna och gjorde salpeter och krut utav resterna runt deras kroppar. Men arkeologerna visar inget intresse i alla fall för de här döna, mer än att de ska få vila i frid naturligtvis. Mm. Men övrigt har man inte sagt från arkeologiskt håll. Är det där din nu? Nej, det är, jag har så hög aktning för en döda människor så att det här kommer jag återställa naturligtvis till Stockholms stadsmuseum och de vidtar lämpliga åtgärder. Ja. Faktus är, när man har, som jag har jobbat som murare, så då är den här stenen intressantare. Den är 27 lång och 10 hög och det bevisar att den är minst 600 år gammal, vilket gör att den definitivt, garanterat, är kanske äldre än den här. Jättekul att du kom hit, Egon, som dessutom får lära upp de som gräver upp de här fyndigheterna. Som vanligt vår egen TV Stockholm-expert. Tack Egon och tack för att din vän kom hit också. Det här är Tändsticksbolagets hus på Västra Trädgårdsgatan. Det är ritat av Ivar Tengbom 1928. Skulpturerna på gården är av Carl Milles, herr Diana, jaktens gudinna, uppburen av rabarberskälkar i vatten. Det härifrån Ivar Kryger styr sitt finansimperium de sista åren. Han är på 20-talet en av världens 5 mäktigaste privatpersoner. Sin förmögenhet grundar han på en svensk tändsticksmaskin och ett svenskt världspatent på säkerhetständstickor. Genom frikostiga lån med låg ränta till bland annat krigsdrabbade länder kommer han så småningom att behärska 80% av världsmarknaden på tändstickor. Nu får Kryger mäktiga fiender, Stalins Sovjet, generalernas Japan och framförallt de multinationella företagen i USA. Hans olika industrier och hans lån till småstater ser man som ett hot och störtar honom. Den 12 mars 1932 skjuter sig Ivar Kryger. Så gick vår ekonomiska storhetstid i graven. Men 20-talets konst lever. Swedish Grace. Det här är en märklig byggnad. Ritad av fransmannen Simon de Lavallée år 1642. Samma år blir Lavallée dödad på Stortorget av en ökänd värsting, friherren Erik Oxenstierna. Underbyggmästaren på slottet Louis Gillis följer bygget år 1643. De magra lejonen håller riksvapnet och i mitten ser vi Vasakärven, drottning Kristinas släktvapen. Portalen i broskorna med teak är huggen av Maria Eleonoras egen bildhuggare, just henne. Det är alltså drottning Kristinas lusthus i Kungsträdgården vi ser. Härifrån hade drottningen god utsikt över sin trädgård. Fortfarande ser vi spår av 1600-talets vackra stendetaljer. Här kompletterat med dagens konstnärliga utsmyckning. Drottning Kristina vill ha ståndsmässiga byggnader runt slottet Tre Kronor och skänker tomter på Blasieholmen till adeln, herr Blasieholms torg.
Robert Douglas 1600-talspalats, Gustav Lagerfeldts 1700-talshus, ett nybygge, friherre Gustav Horns palats från 1660-talet. Till skillnad från de övriga husen har Gustav Horns palats kvar äldre utseende. Bandrustik i bottenvåningen, gul putsfasad med enkla fönsteromfattningar, allt från mitten av 1700-talet. Det gamla järnen är från 1660-talet. Dubbla voluter, upprullat blad på mitten och spader S-form upp till. Järnsmide från vår stormaktstid. Bakom en av de gamla fasaderna vi såg tidigare döljer sig märkliga saker. En överglasad passage för gående. Kommunen ville riva hela kvarteret 1962 och göra ett parkeringshus för 1000 bilar. Men Handelsbanken och andra företag runt torget kämpade emot och vi gående fick så småningom denna passage till Nybroplan. Konstnärlig utsmyckning ifrån vår tid. Kan det vara bankchefen? Jakobs kyrka är byggd under 5 regenter. Johan som vill bli katolik, Sigismund som är katolik, Karl den nionde som egentligen är kalvinist och Kristina som blir katolik. Till den här kyrkan ska Heinrich Blume hugga en portal 1644. Blume väljer bland symbolerna. Moses gör jag med 2 stentavlor. Jakob med vandringsstav och pilgrimshatt. Ett vildsvin med 3 pilar och odelad sköld. Det är Kurzels vapen. En sköld med 2 bjälkar åtföljda kulor. 3 och 2 ställda. Det är Flemings vapen. Duvan trodde man saknade galla. Alltså var vrede och ofrid henne fjärran. Andens fågel. Jordglob. Nedre halvan ansågs vara Asien. Överst till vänster Europa med Don. Till höger Afrika och Nilen. Det lodrätta sträcket är Medelhavet som skiljer Europa från Afrika. Och nu i sitt sammanhang. Moses med lagens stentavlor. Aposteln Jakob den äldre. Pilgrimernas skyddshelgon. De som har bekostat portalen är på spinnsidan Sigrid Kurzel och på svärdsidan Henrik Flemming. Här lyfts blicken. Slutsten, änglahuvud, karyatid, duva och korsglob. Här i Jakobs kyrka ligger han begravd. Portalens skapare, Heinrich Blume, i grav nummer 30. Allt i den här utsikten var länge hotat av bottenfrusna stadsplanerare och politiker som bara sett vanliga människor på bio. Stockholm ska ses från Sergels torg, sades det. 1965 vill politiker, hetsade av stadsbyggnadskontoret och dess chef Göran Sidenblad, spränga bort hela Mariaberget. Södra bergen är en jordbävningsbrant från urtiden. Sin runda form har det fått av inlandsisen. Här har det tusentals meter höga isberget lämnat spår i form av räfflor. Nu ska det bort. Mariaberget ses som ett trafikhinder. Vinsten ska kanske bli 1 minut här och 3,5 minut där och 6 för mamma med tvillingar och 8,5 minut för låghalt herre med hund, för att citera Barbro Alving. Det sägs, för att bli stadsbyggnadsdirektör behövs talang, omdöme och penna. Sidenblad hade en penna. 11 år senare, valåret 1976, skulle Münchenbryggeriet rivas. Ett ryskt ordspråk säger, man drar inte svärd mot en lus. Och stockholmarna som nu lärt sig röstar bort lösen.
1935 var det naturligtvis inte så här politikerna tänkt sig Västerbron. Man vill ha en kraftig, tät och skymmande betongbro. Av 1930 års arkitekttävling var de tre första prisen tyska.